I just bought a second bike. It was great until I realized it was completely dead. It's a 350 EXCF, and they desperately need a remap. Nicer lower end, more horsepower on the top end. That's exactly what we're gonna do today. By the end of this video, the bike should be running and have more horsepower than before for the upcoming undercover prank I'm gonna do in Göteborg. But more on that in the upcoming video. Subscribe so you don't miss the epicness. Our journey starts at Powered by JJ. Du är lite sugen på att ut och dra lite enduro. Oh, hello there! Det går inte riktigt eller? Nej, vi får se. Ja, vi man startar en och sen kommer den igång. Och sen efter typ kanske 3-4 sekunder så dör den. Ja, jag har inte bytt spridare eller någonting va? Nej. Får du betalt för att det varje kund kommer och bara, åh, vad fin den är. Nej. Den är ju snyggare. Ja, alltså det är ju någonting som händer när man sätter på mindre hjul. Jag vet. Ja, ta. Nej, men jag var tänkt så här, de flesta brukar man kunna så här, ha under, men det här måste man ju slänga upp. Ja. What? Muskler. Ja, men nej. Så, tack pappa. Nu ska vi se. Ja, jag ska stänga. Nej, vänta. Är det manligt att köra 350? Mm. Ska jag testa startare? Ja. Den här gången kan jag inte klaga på luftfiltret. Smutsigt luftfilter. Du ska lite åka tävla med det. Nej. Det ser bra ut. Att jag är tyst. Bränsle på. One step ahead of you. Mm. Men du har inte öppet upp stiftet eller någonting? Nej. Jag tror vi kan ta av tanken, men det kan stå och ladda där och så tar vi av tanken med en gång och så... Ja. Det är speciellt, alltså det är tändstiftnyckeln som man får med när man köper en motorcykel. Ja. I som verkstadsmanualen, då tänker man att allt det här gör man ju med motorn på bordet. Ja. Ja, men så är det ju. Kan du se? Ja, den är brun och rostig. Vi ska göra rent, vi ska först se gnistan på den. Det är väldigt mycket skit, alltså det är väldigt, även om vi blåser, där sitter mycket skit. Har du ett nytt stift så ska vi kolla gnistan. Norlenbo. Fint. Såg du gnistan? Såg du den är blå? Såg du gnistan var lite vit? Ja. Just den andra var typ så här lila, mörkt lila. Eller? Ja. Jag drar in bara. Ja. Ja. Det är en jätte skillnad. Thank you.
Jag har fråga på det. När du hör... Det här kan vi inte lägga ut någon film och du åkte hela hit för att byta tändstift. Vi ska ut och ha igång lite mer. Han verkar gå... Alltså jag hade ju planerat själv byta. När det kommer till om man ska köra med DB-killer, utan DB-killer. Ja. Vad... Ja. Va. Ska ha DB-killer i för att få rätt motstånd. Jag mappar ju om fruktansvärt många sådana för att tajma bränsle och tändning ännu bättre. Ja. För de är väldigt... fett ställda på låga. Ja. Väldigt. Och när man tajmar in det så blir det ju helt annorlunda. Ja, det blir ju så mycket bättre. Den blir ju så mycket finare där i registret. Och speciellt om man inte är jätteduktig så blir det ju ännu svårare när den inte går riktigt rent där nere. Jo. Okej, värdera den här. Hur mycket skulle du betala för den här? Det här är lite kul. Om du, så här, om du skulle gå på Blocket, du skulle se den här. Den här har gått 100 timmar. Kolv inte bytt. 2017. 2018, men basically rätt generation. Han delar 55, 60 000, 55. 60. Vad gav du? Jag gav 49. Det är bra. Så det var en, ja. De är jättebra dessa. Och koll behöver man inte byta igen. Sätter den lite på laddning. Du, den var ju lättlagad eller? Easy. Åh, fan cool. Och jag gissar på att en 350 Enduro standard ligger på typ så här 39. Ja, det är rätt så bra, men det är typ 39 till 41 hästkrafter där. Ja. Och går vi ner. Nu ska vi mappa. Ska du köpa findubb? Mm. Det är hemligt, så det är inget som får läggas ut. Nej. Då får man göra en vad säger man, en virtuell bänk. Så klart. Så när jag klistrar klistermärken på boxen. Yeah. Ser du vad det är för kolvar? Königsegg. Ja, jag gillar det så fan. Och så är det svenskt med. Ja. Men det är så grymt. Alltså det är, jag tycker det är häftigt att det är svenskt. Det är som Husqvarna. No. Det var ju lite kul att säga att Husqvarna är svenskt. Husqvarna. När ska du åka till, när ska du till Göteborg? Åker du sen? Ja, jag åker nu direkt. Men vad bor du då? Hotell eller? Ja. Och när ska du stråla samman med dem? Ska de ut och köra eller? Ja, det sker ju på lördag. Jag har ju en mullvad liksom. Så liksom en insider. Hur fan vad det håller på. Tror du han kommer bli paff? Ja, vi ska köra. Jag ska liksom spela att jag börjat komma in i så här bike life så här, och jag ska göra dåliga wheelies och liksom, vi får se hur långt det liksom det hur långt man kan ta det. Ja. Ja, fy fan. Men det svåra blir nog att hålla sig. Det är projekt du gjorde i förra gången var ju. Jag är undercover. Jag är undercover. Läget Per. Kommer från Lidingö. Okej. Okay. Nu igen så kommer ju där med liksom en hoj som ingen vet om att jag har. För jag har inte visat den här officiellt. Så nu har jag liksom samma möjlighet igen med att kunna komma där. Jag funderade på att byta bromsskiva faktiskt. Den är inte dåligt. Pulserade mycket. Alltså jag tyckte det pulserade en hel del. Nej, skivan är jättelåg. Jaha, okej. Okay, never mind then. Men den är, oh, den är sleten i den. Känn. Ja, du känner det. Här, jävlar. Där. Åh, helvete. Vi sätter på en skiva. Så, det där är så sexuellt.
jävligt fräscht den här cykeln faktiskt. Vad är det, styrlagret det här? Ja. Ska man lossa på den skruven eller ska man bara skruva? Den skruven och de skruvarna, sen drar du det. Min 500 är ju också original, så den, jag tror den är också så extremt lätt. Där ska du ha äckligt ögonen på. Mm, det ska jag. För då slipper du ju mycket poppel. Hur mycket kostar en sån här kamera? Såja, nu är det bara att banka ut den. Men den var skött. Det här bekräftar att den har varit tjejkörd. Tjejkörd? Nej. Jag råkar ju säga det. Jo. Som slutsats, om du så här beskriver skillnaden i boxen. Det är mycket rappare och fina register och du kommer inte köra stopp det hela. Mm. Men det är ju tajma bränsle och tändning. Det är ju där det är alltihop. Okej, so here we have the horsepowers. Power by JJ, he sent me this now afterwards. So this is the orange. The curve underneath is a stock 350, and the red line is Akrapovic 350 with a mapped ECU. As we can tell, we have max power of the orange one at 41 and max power of the red one at 43 horsepowers. But as you can see on the top, you actually gain a huge amount of horsepowers all the way up to like red line. It might be less horsepowers here just because it's so smooth and it's easier to ride, but then when you really need the horsepowers here, you get the horsepowers. This is basically two horsepowers, but look at this gain here, this gain. If this is two horsepowers, then this might be four horsepowers, I don't know, but this is huge. So you get like more horsepower here through the whole rev range except for the whatever. Oh, this is the graph. Thanks for watching. Bye.